Ja, Lina, du skrev nyligen på för din 6:e säsong i AIK. Du vill inte lämna klubben helt enkelt. Nej, jag trivs ju väldigt bra här som sagt, och jag bor i området och nära till jobb, och laget är underbart, och så att jag känner inget för att flytta på mig, så att jag blir kvar. Hur känns kroppen redo för en ny säsong? Ja, det måste jag säga att den känns väldigt pigg nu på isen. Jag känner mig pigg i benen, och det är ju alltid en skön känsla när man kliver på is och känner sig lite pigg. Det är inte så ofta man gör det, men det gör jag verkligen inför den här säsongen, så att det ser jag fram emot. Du hade en tuff säsong i fjol där du ofta fick se matchen på läktaren på grund av skada. Ja, det var min tuffaste säsong i hela livet, eller hela karriären skulle jag säga, förra året. Jag åkte på ett överträningssyndrom, och det beter sig lite som ett utmattningssyndrom om man ska sammanlikna det med någonting. Så att det var tufft. Jag fick 6 månaders rehabplan och träningsförbud, och då rök ju hela säsongen som sagt, och jag har varit rädd för att hamna där igen. Men lagt om hela planeringen nu, och det känns bra just nu, så att jag är jättenöjd för det. Ja, hur har du ändrat upplägget? Jag har kört ett helt annat fysupplägg som man kliver lite ifrån skivstången. Mycket mer speed, fart, agility, hopp direkt från början egentligen, och det är mycket, mycket rörlighet i träningen också, så att jag känner mig väldigt explosiv just nu, så att det känns bra. Med tanke på fjolåret, hur revanschsugen är du inför kommande säsong? Det är ju klart att man gillar ju att ligga på topp, så att jag har ju höga krav på mig själv också, så att jag hoppas att vi går långt den här säsongen och att jag presterar helt enkelt. Vi har en ny tränare i laget, huvudtränaren Jared. Vad kan du säga om honom? Just nu så känns det väldigt bra. Jag känner inte honom eller har haft något med honom tidigare att göra, men det känns väldigt bra. Han är väldigt professionell och seriös, och vi har haft en bra dialog hittills, så att jag är taggad med Jared som tränare. Och om du ska jämföra årets lag jämfört med fjolåret, finns det några skillnader där? Det är ganska stora skillnader. Det är spännande förändringar skulle jag säga. Vi har ju ett antal nyförvärv, och då blir det ju lite annan fart i femmarna och sånt, så att jag tror på det här laget. Härligt, låter bra. Då ser vi fram emot när säsongen drar igång där. Det gör vi absolut.